som jag har gjort en gång på den här kanalen, och det är en story time. Och jag tänkte berätta om en sak som hände för ett antal år sedan. Jag gick typ i 8:an tror jag. Och vi var utomlands och speedway-säsongen var precis över. Det här var typ i november, vi var på höstlov tror jag va. Och de skulle bygga sitt nya lag, så här Dackarna. Det är de jag har följt. Jag började gilla speedway, så jag gick i typ 2006. Och så, och varit intresserad av det. Och de skulle börja bygga sitt nya lag. Och jag hade en favoritförare som jag tyckte om den säsongen. Som jag bara, men den vill jag ska stanna nästa år. Bara stanna kvar i laget. Och vi var utomlands och hade fått reda på att det här dagen, det här timmarna skulle de släppa en ny förare. Och vi hade med oss så här telefonen så vi kunde, och det fanns internet på det, så man kunde koppla upp sig för att få reda lite på, få fakta om det här. Jag gick upp till lobbyn för att ta reda på, vid den tiden, för att ta reda på vilken ny förare det var som skulle komma i laget. Eller se om den favoritföraren jag hade skulle stanna kvar. Det slutade med att jag var lite förbannad på en dag. För att den föraren som jag ville skulle stanna kvar hade de inte haft kvar laget. De hade tagit in en polack. Patrik Turek. Om du har sett mina vloggar från det här. En ung polack vid namn. Så säger jag Patrik Turek lite för många gånger kanske i videon. Och lite hypad på honom. Det beror på att han är min idol just nu. Har varit ett tag. Och nu undrar ni, hur kunde jag vara förbannad på det här då? När min förare som jag tyckte om skulle stanna kvar i laget så skrek, sa jag lite kanske för många dåliga ord på en mening för att den inte skulle stanna kvar. Jag var tjurig från november till typ april när Målilla Challenge skulle vara, och Patrik Turek åker ut och jag ser hur duktig han är på att köra speedway och kort. Söt liten person, och jag går i 8:an och tycker om att han är lite gullig kanske. Så. Sen dess har han, eftersom jag bara sett hur duktig han var på att köra speedway och allt sånt där, så har han varit en av mina idoler i speedwayvärlden. Men det första intrycket jag fick av honom var att jag inte ville ha en ung polack i laget. Jag tyckte det räckte med de som fanns. Men jag kan bara säga tack till de som byggde laget, och de, jag tror faktiskt det var Andreas Jonsson, såg till att Turek skulle börja i Dackarna. Jag vill bara säga tack så mycket. Det gjorde man. Men ni ska veta, Nu kommer Turek! Jag var inte så jätteglad för det här beslutet från första början. Men nu så är jag extremt glad att Turek verkligen är tillbaka i Dackarna det här året. För att förra året så var han borta för grund av lite saker som ni kanske redan läst. Han fick inte köra speedway på typ ett år vad det var. Då saknade jag honom faktiskt förra året, för att jag ville se den lilla killen som kunde köra extremt bra start. Speedway med snabb start, och jag kanske inte har haft hatat domar lite där ibland också för att han har dömt ut ett Turek. Och kom ihåg att min idol har jag en gång inte varit så glad över. Och med det, tryck tummen upp om du vill se fler story times. Kommentera om du tycker om speedway. Och så ses vi i nästa video. Och glöm inte att prenumerera. Och mina sociala medier är länkade i beskrivningen. Hejdå.